Författaren Louise Duncan har dött. Vad vet vi om det här? Ja, det är hennes man som har skrivit på sin Facebook att Louise Duncan kollapsade i sitt hem i Florida under onsdagen. Och hon var då 82 år gammal när hon gick bort. Vad var hon känd för? Louise Duncan var ju författare. Hon var bland annat känd för Jag vet vad du gjorde förra sommaren, som ju blev en väldigt känd film med bland annat Sarah Michelle Gellar och Freddie Prinze Jr. Sen så är hon också känd för att ha skrivit flera böcker om mordet på hennes egen dotter. Hon sköts när hon var 18 år. Och det är ett mord då som Louise Duncan har försökt lösa i flera år.